välkomna till hjälp, vad jag ser trött ut. Välkomna till en ny video. Det här blir en konstig video. Det här blir liksom en hel dags häng med mig. Så vi börjar först med att jag ska bara sminka mig lite. Vi ska snacka lite om det nya året. Gott nytt år förresten. Sen ska ni hänga med mig till IKEA. Och sedan ÖoB och rusta. Så det är mycket som ska införskaffas idag. Och jag bara tänkte så här, ni får följa med. Vad händer det där? Den var så hård. Liksom. Den här. Det här är alltså sista videon som ni kommer få se från den här vinkeln. För nästa video är ju då från min nya lägenhet när jag har flyttat in. Så ni kommer få följa med liksom första dagen när jag flyttar in. Liksom får nycklarna och börjar göra i ordning. Så det kommer ju vara kaos som ni förstår. Jag kommer väl inte göra någonting jättespeciellt nu, alltså med sminkningen. I och med att jag har liksom det mesta nerpackat redan. Så jag har inte jättemycket smink här. Men okej, jag frågade er sen vad vill ni att jag ska prata om. Och det var lite blandat. Det var vissa som såhär, ja, vill att jag ska prata lite om så här mål med 2020. Och andra vill ju såklart höra om flytten. Alltså hur jag tänker med möbler. Och sådär. Och inredningsstilen kommer vara lite, alltså det kommer vara väldigt trendigt. På så sätt att det kommer vara natur. Jag har liksom ett bord som är i trä. Sen vill jag ha andra detaljer som är i trä. Jag kommer köpa knoppar idag till min byrå som jag också ska köpa idag. Som kommer vara i naturläder typ. Och sen en gulddetalj. Så det kommer vara liksom guld, natur och vitt i vardagsrummet. I köket kommer det vara vitt och svart. Vad kul det lät. Och lite natur där också. Rotting, för jag har ju rottingmåttstolar. Jag försöker ha genomgående lite naturträfärger liksom. Så det är ju så inne. Så det är liksom, och sen kommer jag ha en svart, vit lampa över köksbordet. Och sen kommer jag ha en svart bara glödlampa i fönstret. Sen i sovrummet är inte lika genomtänkt. För att jag kommer ta med mig min vanliga säng som jag har här nu. Och den är 1,5. Så det är ju en riktig barnsäng. Mamma bara, nej det är det inte. Jag bara, jo det är det. Jag kommer använda lite så här cream bronzer idag. För jag kommer inte, jo. Jag kommer inte använda någon foundation. För det är lite så jag gör såna här dagar. Så jag tar på bara den här. Det här är då en från Kevin Kwan. Deras skin enhancer. Jag bara applicerar med den här. Så därför kommer liksom sovrummet att vänta lite. För att jag vet inte riktigt hur mycket förvaring jag behöver. Och därför tar vi liksom den minsta lilla sängen som finns. För att bara få plats med allting. Men det känns okej. För annars är det en väldigt lång leveranstid på sängar. Och därför så kommer jag kanske behöva vänta på den ändå. Jag tar en... Gud vad alla borstar äckliga. Jag tar den här. Den här kanske är face shaper. Ja, i alla fall. Så därför kommer jag att bara alltså ha rummet lite tomt. Alltså det kommer ju vara en klädställning och min säng. Men det är typ det som kommer vara i sovrummet. Så jag, ja, vi kommer få nycklarna på söndag 9:45. Och sen så, alltså det här ser fruktansvärt ut. Jag lovar att det kommer se bra ut sen. Vi kommer ju ha fyllt bilen med en del. Men vi kommer även åka och hämta ett släp vid 4. För att det var då Joe, lite flytt, lite bärhjälp, blev ledig. So that's why. Alltså hjälp. Så jag vet inte, vi ska väl liksom börja med så här små grejer, men vi kommer kanske behöva åka fram och tillbaka. Jag vet inte, det vore ju bra i alla fall att börja snickra ihop vissa saker. Men ja, det blir nog bra. Jag är otroligt taggad, som ni säkert förstår, att äntligen få sätta igång med flytten. Alltså jag vet hur det här ser ut. Jag tar lite Huda Beauty. Men den här är ganska mörk.
Jag har busat bröstet. Men... jag har inte hittat ett skrivbord som jag vill ha. Så jag tänker att jag tar med mig det här skrivbordet. För det är 1,20 och det är bara 1,20 som jag liksom har plats för. Så den kommer följa med och så får vi vänta lite och se. Jag behöver en liten ljusare concealer. Så jag tar Light Medium Honey från Tarte. Jag känner mig lite som hon, den här tjejen på TikTok som sa hur mycket foundation som helst. Jag har hur mycket concealer som helst nu. Vi slänger på lite Sensai löspuder. Nu har jag så mycket smink här i mitt ansikte. Så jag vill bara spraya på lite av Kaja. Jag vet inte varför jag vill skaka dem, men... jag tycker liksom att de här sprayerna ger liksom ett bra... en bra mängd spray så att det liksom inte blir för mycket eller för lite. Jag älskar. Ska vi köra lite ögon? Jag letade bara i mina flyttsaker och så tycker jag att jag tar denna dyra sak. Jag tänker att man måste få lite mer så här användning för sina dyra paletter. Ja. Okej, men målet här med... åh, herregud vad den var smulig. Jag kommer inte ihåg det. Nej, men okej. Hur jag ser på 2021. Så vill jag ju verkligen att min lägenhet... att jag ska känna mig att jag trivs i min lägenhet. I och med att jag aldrig har bott själv innan så vill jag verkligen känna så här, wow. Alltså att jag känner mig hemma. Och att jag inte känner så här att jag är på någon random ställe. Och det handlar ju verkligen om liksom inredningen, hur jag väljer att inreda lägenheten, som är nästan fullt avgörande i om jag kommer trivas eller inte. Sedan så vill jag börja filma mer liksom en sån livsstil på kanalen nu när jag kommer bo själv, och jag tror att det kommer vara liksom mysigare att följa med när jag liksom bor själv i min lägenhet och sådana saker. Jag tror att det kommer bli jättemysigt. Och att jag givetvis vill få bättre liksom kvalitet på mina sminkvideor. Att jag kanske tänker mer på bakgrund och hur jag visar upp produkterna. Att det blir lite mer nytänkande. Och att, för nu känner jag att jag kommer kunna lägga mer tid på liksom planeringen av innehåll. Så att det blir lite roligare och som sagt mer kreativt. Gärna att ni ser olika saker på kanalen. Det är ju roligt. Men sedan kommer det vara otroligt viktigt för mig att bara så här vara själv. Och trivas, oh my god, i min egna ensamhet. Men också att bjuda hem, när man får göra det liksom. När man bjuder hem sina vänner till mig, för det har jag liksom aldrig kunnat göra. Så det kommer också bli jätteroligt. Så det är lite vad jag tänker med 2021. Att det bara kommer bli ett helt år av personlig utveckling. I och med att jag kommer ha pluggat klart. Och att jag ska hitta deltidsjobb. Så att jag kan köra YouTube 50% och det här andra jobbet. Jag tar mitt puder från Beauty Act. Och bara sätter det där är lite för blank. Sen går jag in med en bronzer också från Beauty Act. Och sen har jag Kajas nya borste som jag inte har använt tidigare. F10. Jag är ju väldigt bronzy så jag behöver ju inte super mycket. Ja, som sagt, jag har ju typ inga rouger. Jag har ju packat ner allting. Så jag slänger bara på den här rougen från Milani. Så. Sen tar jag lite extra hydration. Och sen kan vi spraya på lite All Nighter. Oh,
Och så kan jag bara dutta in. Älskar att dutta in. Då får man tillbaka livet i ansiktet. Vi tar en mascara från Zoeva som jag typ knappt har testat. Jag har inte testat Bianca. Vi gör det. Ja, och sedan tar vi bara lite no drama på. För det liksom, jag har ingenting uppe. Så därför blir det lite samma grejer här varje dag. Så, och ja, jag tycker att vi ses i bilen på väg till Ikea. Och jag ska byta kamera nu. Så, och nu är jag och pappa snart framme vid Ikea. Det är fantastiskt tråkigt väder ute. Snöblandat regn. Det bästa liksom, man bara, ja, så vi ska väl bara upp, vi ska kolla på en hörn, ett hörnskrivbord. Se om det här, se om det är något för mig. Jag får några meddelanden av er att det är ganska dåligt, att det typ går sönder lätt och så. Och det vill man ju inte ha. Så vi ska se det och sen ska vi kolla på ska köpa en sminkspegel och en byrå helt enkelt. Som kom in idag. Men förra gången vi var där så kunde vi inte handla den för att den inte var inne. Så frågade vi när kommer den in igen då, och då sa de den andra. Så det var perfekt. Och gud, jag tror att det kommer mycket folk idag. Okej, ett hörnskrivbord. Här har vi ett hörnskrivbord. Det såg ju inte så illa ut. Nej, väldigt stort. Så mycket folk. Jag tror att det är för brett. Ja, man får lite skit. Här är det här bordet. Där kan jag ringlighten där. Jag vill ha det här fast med vita ben. Varför kan man liksom inte få det? Suck. Ja, det här går ju inte. Om inte de här grejerna går att lossa. Man kanske kan ha såna ben och vit planka. Eller? Ja, man skulle kunna ha såna ben. Träben. Och så vit skiva. Det är nackdelen att de där får plats i och med att man så liksom. Men de är snyggare. Man får ju klaustrofobi när man sitter där. Ja, vi går upp. Jag känner typ att jag vill bygga ett eget skrivbord. Man bara, hur lätt är det liksom? Jag vet inte. Men ja, för att jag orkar inte det här. Åh oh, gud, det blir så liksom som en etta, en hel lägenhet där inne, pappa, kolla. Vad mysigt. Jo. Och sen balkong. Vilken fin säng. Okej, papperskorg till toaletten. Såna här saker. Och sånt här. Usch. Sen behöver jag såna här pumpar till köket. Det här matchar lite med parfymflaskan när den så att säga av sig shaven. Ja, precis. Men nej, men jag tar en sån här. Så kör jag utan tvål då. Ett tag. Så tar vi den till diskmedel. I köket. Det där matchar i alla fall. Faktiskt. Mina stolar. Jag har ju såna här stolar i köket.
Kanske ska ha sådana för att matcha stolarna. Ja, det här är väl i så fall bättre i försöket, tycker jag. Ja, för att få lite mer genomgående tema. Ska vi... För den där andra tar du upp, tycker jag. Väldigt mycket. Tar vi den till köket? Ja, det är bra. Jag vill ju mer ha en sån här. Alltså som är smal. Alltså den här är väldigt snygg. Ja, den kan jag hålla med om. Den var väldigt snygg. Du får nog kolla och höra med din inredare vad hon tycker. Jag vet, hon får väl kolla på den här vloggen. Åh, pappa! Skarvsladdar! Ja. Sminkspegel. Som jag ska ha liksom... Ja, den filmade du. Så det var den. Och så har vi den här. Och så den. Tråkig. Den är svart. Och den här. I love it. Eller vad tycker du? Jag tänker lite grann. Den där är ju beroende av resten på skrivbordet. Vad menar du? Vad har du för någon träskiva på skrivbordet? Det vet du inte. Nej. Och då... Men jag har ju ingenting som är silver i min lägenhet. Trä har jag ju. Och att det är olika trä. Nej, den här ljusaffären är ju mitt bord. Alltså på vardags, alltså soffbordet. Ja, jag tycker vi tar den. Pappa vill ha den här. Och så sätter man den på en sån här. Sån här vill jag ha i mitt badrum. Det hade varit bra. Såna. Vi tog ju ingen påse, va? Ja. Det går nog bra. Jag har inga pengar på mitt konto och mina sparpengar kommer över. Så därför betalar pappa. Annars är det jag som betalar. Sådär, och nu bär det av hemåt. Jag är nöjd med inhandlingen, eller vad känner du, pappa? Ja, det tror jag. Du fick en massa prylar. Mm. Och framförallt den här... Byrån att ta tv på, ja. Exakt, den är väldigt viktig. Har vi lite pyssel och vi har flyttat in och satt upp det där. Men vet du vad Matilda sa? Hon sa att det går snabbare än vad man tänker sig att flytta in och få i ordning grejerna. Det gäller att fokusera och även göra de där trista sakerna. Men det är, i och med att det inte är så mycket att bygga, det är mer att få in alla saker. Jo, det är sant. Hänga upp tavlor och sånt här på tid. Men det ska ju inte göras på inflyttningsdagen. Det ska jag typ en vecka senare. Okay. För det är till ett samarbete och det ska jag göra med Felicia. Okej. Okay. Ja, så vi ska hem äta lunch och sen bär det vidare mot ÖoB, Orsta och Claes Olsson. Och där dit slipper jag följa med. Då ska mamma följa med. Var det del två här? Ja. Ser du? Jag tänkte med dig. På Claes Olsson. Här ska vi då hitta knoppar till den byrån jag hade köpt, helt enkelt. För att den ser för tråkig ut. Så vi måste byta knoppar. Knoppar? Nej. Vad tror du? Ja. På ont i huvudet. Bra ljus i alla fall. Vad roligt köp. Nu ska vi till Innofin. Och Inna och Innofin en tvätt diskställ. Vad bra. Innofin. Och hjälp. Ja. Ja. Panik. Braständare, 10 kronor. Visste du om det här? Men gud! Wow. Tacos.
tar denna. För en dags att besöka Ö och B. Här ska vi hitta diskmedel. Jag vet inte. Och random saker. Slaskrensare. Slaskupptagare. Ja. Oj, vad stora. Svart, tack. Svarta, alla svart. Det finns vit. Men det står inte att det ska finnas. Vill du ha vit heller? Vit, ja. Vit och svart. Det finns blå också. Nej, men gud. Åh, herregud vad billigt. Ja. Fula färger. Jag har liksom redan tröttnat på det här. Förstår inte. Så asont i huvudet för att man bara så går runt och så svettas jag samtidigt att den här är svinlökig. Så det är redan hemskt. Nej, inte den. Nej. Nej, det är ju men nej, det är inte den. Vi ska inte ha med den. Vi ska vara med en sån här på istället. Så att vi avvaktar. Det blir så, vad tror du ska vi gå in på här? Jag gick förbi en man som gjorde och jag bara, alltså jag trodde verkligen att han så här aktivt ville smitta mig med corona. Visst hade han kunnat göra det. Om hur såhär så läskigt. Nu ska vi åka till Jysk och kolla på skrivbordsstol och skrivbord. Och sen rusta. Och sen är vi klara för idag. Och jag köpte min älskade Monster. Alltså jag har ju jätteont i huvudet. Jag måste få energi för att klara de här sista butikerna. Gud vad mysig butik. Jag visste inte att det var... Att det var fint på Jysk. Det är liksom inredning här. Vad fint. Vilken lång kö. Vi ska ju inte handla idag. Men ja, verkligen. Om ni vill handla lite inredning. Gå till Jysk. Ja. Det här var väl ingen. Ja. Ja, men det är fula solar. Men här är vi skrivbord i alla fall. Just det, vi skulle kolla på. Det här har jag ju sett på internet. Oh, ja, fast lägre. Va? Men väldigt snygg. Ja, det måste vara det. Hallå? Man måste sätta fast i väggen. Eller också den här. Ja, den här var ju svinbra. I alla fall, det här bordet har jag kollat på nätet, mamma. Jaha, okej. Okay. Vad är det för beräkning? 1,20 såklart. Men det är 48, det är för smalt. Ja, det är för smalt. För din arbetsbord, du måste ha gå på den här. På den? Ska jag... Bort. Bort. Aj. Ja, vad är det här? Sten eller? Nej, det var trä. Make time for yourself. Vad snällt. Jag ska då skriva. Ja, det här hade ju varit smidigt. Men det är bara... 41. Ja, det här går inte. Men den här är faktiskt väldigt snygg, men ja, den är också... Nej, den är fortfarande 48. Precis, det går inte. Nej. Här var det lite bredare. 60. Den här, ja. Då? Ja. Fast den är jätteful. Jaha. Ja, alltså den är väldigt simpel och tråkig. Mm. Man skulle kunna byta de här till matchande knoppar. Mm. Fast det är två handtag. Ja, men det finns sån som går sån över. Jaha, okej. Okay. Det här är fint. Det här är då. Här har vi ett. Det här var jättefint. Det här var ganska fint, mamma. Och typ att ställa mina sminkborstar och lite sånt på. Absolut. Så snygg. Alltså vadå? Jag vill typ ha den. Men den kanske är för stor. Det är så.
väldigt fina. Och så det finns, fina. Det viktigaste att det finns. Ja. Ja. Rosa. Jaha, du vill ha jag den. Jag vill ha rosa.